William Levin från Märsta, Felix Fredriksson från Kungsbacka, Albin Svensson, Ängelholm, Tim Svettermark Gille från Älvsjö och Team ProStart. Ludvig Bolin från Ängelholm, Isia Klintström från Älvsjö, Ian Putström och Leon, Douglas Thomas från Märsta. Firades en hel del. De tampade ner för. Alla klarar faktiskt kuppen. Vi har William på första plats. Vi har Felix på andra och vi har nummer 83, Ludvig Bolin på tredje plats. Och blir det ingen vurpa så lär det hålla sig på detta sättet. Felix Kroa och Ludvig Bolin på tredje plats.